llanto como que... I see.
Där fick vi
så kan ni tänka på att när det snurrar ordentligt där bak och ryker som allra mest. Ut med vindkatten på banan bara. Så det gick det bra. Tusen tack för åkturen. En jätteapplåd till den svarta Impalan. Tack. Ha det bra med.